Vi ser på den. Evelina, ge sig ut för, med huvudet före för stora backen. Gå tillbaka och spåra den. Vad säger du om Evelinas åk? Bra, men pappa. Pappa, vänta, vänta. Vänta, pappa. Här kommer de. Vill inte det här. Evelina, du satt bak här. Vad säger du om åket? Det var bra. Det var bra. Det var bra. Föraren. Får jag se? Bra. Ja, det var jättebra. Men det kändes som att jag skulle åka bakåt och ramla. Fast hon hållde i mig. Men kan jag få se min video? Ja, du får se den snart. Men vad blir det nästa gång då? Ska du sitta bakom? Nej, jag ska sitta fram. Ja, kör du bättre än Aron? Ja. Ja, bobteamet sätter sig till rätta. Och nu skiftar man position. Det är Besse som kör. Då kommer det gå ännu fortare. Aron. Och så ger de sig iväg. Nej, det är fel. Enorm backe som ska utför. Gropen i Motala. Här bär det iväg. De kör. Och Evelina kör.